Nu har jag soulartisten Janice på besök här och det är väldigt roligt. Vi som har hört dig soundchecka här med dina kompisar, det låter fantastiskt. Ja, vad härligt. Ja. Det är kul att vara här. Musiken har betytt, vad jag förstår, nästan allt för dig, för att du har behövt den. Absolut, ja. På många sätt. Ja. Ja. Du har ju hela tiden ett budskap som har varit viktigt och du är också aktiv i att förebygga självmord. Mm. Kan du berätta varför du så tidigt blev så engagerad i den här frågan? Ja, men det började väl med att min pappa tog sitt liv 2011. Mm. Hur gammal var du då? Då var jag 16 år gammal. Mm. Och det vände upp och ner på hela min värld, såklart. Och det tog ju ett tag innan jag faktiskt började prata om det. Och du hade inte haft en aning om att han gick och tänkte de här tankarna? Nej, det var väldigt, väldigt plötsligt och chockerande för hela familjen. Mm. Men som jag sa, det tog ett tag innan jag liksom började öppna upp mig och vågade ens prata med mina vänner om det. Varför tror du att det är så? För det är ju inte ensam om det. Nej, för det är ett sånt otroligt stigma runt dels psykisk ohälsa men framförallt självmord. Mm. Och det gör det ju inte lättare för anhöriga som har... Vad är man rädd för, tror du, eller varför är det så svårt? Jag tror att man skäms. Det ligger väldigt mycket skam i det. Och det är ju dels för att det är sånt stigma att folk inte vågar prata om det. Och då tänker man, men då är det ju fel. Mm. Då har vi gjort någonting fel. Och det är också det som är problemet. Att de som också mår dåligt känner ju inte att de kan prata om det här. Och då kan man ju inte hjälpa. Nej, och det är då det vet man inte förändra. Vad som rör sig. Du visste inte vad som rörde sig Din pappas huvud. Precis, och det är det vi vill ändra på. Vad hände när du började prata och varför började du prata om det? Ja, jag hade väl känt ganska länge att det hade varit väldigt tyst och ett typ tassande runt mig och min familj. Och det kändes jobbigt. Det kändes som att man liksom... Man fick aldrig bearbeta det på riktigt, i alla fall inte jag. Och så hittade jag ju musiken och det blev som något slags, jag vet inte, terapi för mig. Jag hade helt enkelt lättare att uttrycka mig i musik än att bara prata. För då kunde du i texter berätta mycket mer. Ja, precis. Mm. Så skrev jag ju Answer då. Några år efter, och det var väl startskottet på att jag liksom verkligen började prata. Vad hände med dig när du började prata? Vi har faktiskt med det här som du gjorde. Det är mycket saknad och sorgen här. Du, det är de här alla frågorna som man inte får svar på. Det är ju också delvis därför jag skrev den här låten. Och någonstans hoppas jag väl att han hör det också. Du, vad hände med omgivningen då? Här hade du svårt att prata, men genom musiken så gick det så mycket bättre. Började människor, slutade de tassa och började närma sig dig på något sätt? Absolut. Och jag märkte ju framförallt att det var många anhöriga, till andra liksom drabbade, som hörde av sig, som hade känt exakt samma sak. Som känt att man liksom får lida i tystnad. Och det var också det precis min pappa gjorde. Så på något sätt så känns det väldigt fint och hoppfullt att det ger någonting. Och att man förhoppningsvis i längden förändrar. För att nu är du också engagerad i en organisation som jobbar väldigt mycket förebyggande. Suicide Zero. Precis. Där det handlar om att öppna upp och våga prata om de här sakerna. Ja,
Precis, och jag är ambassadör för Suicide Zero och det är jag otroligt stolt över. Deras arbete är otroligt viktigt och behövs. Vad gör, kan du berätta något exempel vad ni gör? Ja, men delvis så började det hela med att jag faktiskt fick gå en utbildning, en våga fråga utbildning. Som egentligen då går ut på att man ska våga fråga, kunna läsa varningstecken. Och hur man ska hantera det om man tror att det är någon i sin omgivning som mår dåligt eller faktiskt i själva verket är självmordsbenägen. Man ska våga fråga rakt. Man ska vara artigt påträngande. Artigt påträngande, ja. och ja, men visa att man finns där och att det finns hjälp. Och den här utbildningen kan man ju gå. Så den skulle jag verkligen uppmana folk att gå. Den var otroligt givande och intressant. Och idag när så många, framförallt unga människor, talar om att de mår psykiskt dåligt. Ja. Du, en annan sak som har varit väldigt viktig för dig, det är ju Tensta Gospel Choir. för de som inte vet vad det är, hur skulle du beskriva den kören? Ja, det är en fantastisk kör. Ett fantastiskt sammanhang. Där vi sjunger gospel, helt enkelt. Ja. Och det är många kända namn som eller har blivit kanske kända också genom den här kören. Ja, det är ganska intressant egentligen. För det är ju inte så att det är någon slags skola. Nej, vad är till det att då? Bli en musiker eller artist. Men däremot så är det ju en plats där man verkligen får utrymme att uttrycka sig. Och jag kan säga att jag verkligen hittade mitt musikaliska uttryck med hjälp av kören. Mm. Och att jag verkligen förstod att jag vill sjunga och säga någonting. Jag vill inte bara sjunga bra, utan jag vill att det ska vara mer än så. För det är mer än så i den där kören, va? Ja. Det är liksom en gemenskap. Definitivt. Mm. Så mycket kärlek och kraft, verkligen. Sabina Domberg är en som jag vet att du står väldigt nära. Mm. Ja. Kan du nämna fler som har blivit kända idag? Ja, alltså, det finns ju en del, antar jag. Som sagt, jag tycker inte att det är det som är det viktiga. Det finns ju så otroligt många människor i kören som gör så fantastiskt arbete. Och det behöver inte vara att man blir liksom en offentlig person, utan att alla har sin individuella resa. Och det är det jag tycker är så fint. Mm. Och där är du fortfarande? Ja, nu är jag lite på paus skulle jag vilja säga. Men du skulle kunna gå dit om du längtar? Absolut, och absolut. Jag känner mig alltid välkommen till kören. Och det tror jag att jag alltid kommer göra. För jag har ju följt den här kören och den varierar ju. Man går ju lite ut och in, men det är väldigt många hela tiden som är kärnan. Ja, men det är ju det man... Det är det man vill i alla fall. Sen såklart, alla har ju sitt liv och saker kommer upp och kommer emellan. Men det är ändå fint att när vi väl är där så är vi där. Och det handlar om att bara sjunga tillsammans och känna. Hur hittade du ditt uttryck? En sak är att du hittade att det här var ett viktigt budskap för dig. Att... Men hittar du någonting mer som du upptäckte när du stod där? Ja, men framförallt det där som jag sa tidigare med att det handlar liksom inte om att sjunga perfekt hela tiden, utan att det handlar om någonting mer. Och det är det som jag tycker är så jävla fint med soul. Alltså att det är att man känner det. Och jag hoppas att folk känner det när jag sjunger. Och det är det jag vill. Om vi pratar om det som du ska framföra alldeles nu. Det är en låt som släpptes i fredags, va? Yes. Ja, berätta om den. Ja, det är ju faktiskt första singeln jag släpper sedan jag släppte min skiva förra året. Så det känns ganska stort.
Och det är en låt som jag älskar så himla mycket. Jag är så stolt över den. Den har lite annorlunda sound från vad jag har tidigare haft. Den är lite klubbigare. Lite mer dansant, kanske. Mm. Och innehållet i texten Hearts Will Bleed. Mm. Alltså titeln kanske är lite vilseledande nu när jag tänker på det. Men det handlar egentligen om att man bara ska lita på sig själv och göra sin grej. Och inte bry sig så mycket om vad alla andra tycker. Mm. Mind your own business, typ. Mm. Har du känt att du har hittat dig själv i den här resan som du har gjort? För det har ju varit inte bara en musikalisk resa utan en resa mentalt, låter det som. Absolut. Läkning. Ja, alltså, ja och nej. Jag tror att det kommer vara en resa som jag har hela livet. Jag vill alltid utvecklas och växa. Och det, jag är inte klar än. Nej, det blir man aldrig. Du, vad har du för drömmar? Vad skulle du vilja? Jag vet att du har Whitney Houston och Michael Jackson som förebilder. Visst är det så? Ja, men Whitney är ju definitivt en väldigt stor förebild. Jag är så, ja, men lite sorgsen över att jag aldrig hann se henne, faktiskt. Mm. Jag vill bara sjunga och skapa musik resten av mitt liv. Och jag hoppas att det tar mig så långt som det bara kan. Och framförallt om man har saker man vill berätta, för det är det du gör också. Precis. För texterna är väl otroligt viktiga i det som du håller på med. Absolut. Uh-huh. Jag är väldigt mycket för svärta och sorg, men också att hitta ljuset och hoppet. Mm. Mm. Ja, häftigt. Nu ska alla alldeles strax få njuta av din sång. Du får berätta vilka du har med dig. Ja, jag har med mig Isabella Backe och Miriam Aibogun. Och Isabella har koreograferat och Miriam är med och dansar. Mm. Gå upp och ta plats och ta micken. Tack snälla. Och så ska vi